tillbaka i Gladstone Lane hos familjen Montazami, som har haft fullt upp med renoveringar den sista tiden. Ja. Men hur har det egentligen gått? Ja, vad händer tänker ni? Slutar ni aldrig remodel? Men, mina damer och herrar, nu är vi på den sista slutspurten. Så nu har vi attackerat vår trädgård. Mycket har hänt sen sist. Mitt hus är nu snart klart och vi har gjort jättestora framsteg i vår renovation. Nu går vi in här. Nu är det här rummet klart. Ursäkta. Nu är det här rummet klart och man kan sitta här och kolla på TV och ta ut den här. Sätta sin drink här. Och vi älskar det. Så det här är vårt nya bonusrum. Viktigast av allt, det här porträttet fick vi ju av Erik som han hade målat, Bella. Och här är nu Bella. Och så står det jättefint ingraverat. Bella hann inte ens bli 8 år. Bella var vårt första djur. Det mest lockigaste, blondaste och roligaste hund. Och det var nu 3 veckor sedan, så det är fortfarande ganska nytt och jättesorgligt. Och hon är för oss forever vår första hund och är Bella som älskar att sitta och sola. Så hon är med och tittar på oss lite då och då. Det värsta av allt är att vi alla kommer gå igenom livets olika faser. Här är Nikolas egen sovrum. För kanske några år sedan var alla barnen hemma. Nu är det bara 2 kvar. Kolla. 15 år och så ordningsam. Sara, hon bor själv i Newport Beach. Och nästa år kommer Emma gå till college. Och då är det bara Nicholas. Och sen när han har åkt, då är det bara jag och Cameron kvar. Är inte det gulligt? Då kan man ju vakna upp och bara göra precis som man vill. Det är jättekul. Och reinvent sin kärlek. Nu till det absolut viktigaste. Var god och följ mig. Tada! Det här är alltså Camerons. Han kanske tycker till och med om den här bättre än mig. Who knows? Men det tror jag inte. Men det här är i alla fall vår nya tillgång i familjen. Och i den här bilen blir det många date nights. När jag själv sitter i den här vita bilen som har svart interiör, så kommer liksom jag fram mer. Jag tyckte jag försvann lite i den där röda. Hur ser det ut? Vi älskar den nya bilen och det betyder att vi rullar vidare fast mot vitare vyer. Men nu, ni måste få se min garderob. Men vad tycker ni? Jättemycket ordning och reda här. Med alla mina vackra klänningar. Det här är skinnies, capri. Lite så här militäraktigt. Jag är jätteglad över min garderob. Jag har jättefina Swarovski crystal, knoppar, champagnen, klänningarna, skorna, mina väskor. Allt är liksom på display. Så det är som om att stiga in i en liten affär. Nej, jag ser fram emot mitt nya liv som en erfaren kvinna i en ny garderobsbransch. Premiärdagen till